Idag har jag haft en ganska seg morgon i bilen. Sovit länge. Sovit ut. Det har varit skönt. Idag ska jag utforska det här naturreservatet lite mer, tänkte jag. Promenera runt lite grann. Kanske ta en springrunda. Åka till praktiken. Duscha. Och ja, åka upp till Duved. Upp till fjälls med tåget. Sova hotell. Åka ner igen. For your information. Det är så här det ser ut i ett Sveaskogs naturreservat. Det är som ett vanligt tallplantage som de ser ut att gallra och allt möjligt. Här är lite tätare skog på den sidan, men japp. Det är väl inte några större kvaliteter här i den här tallskogen just. Andra delar av skogen är fantastiskt fina, men man vet väl inte när de kommer hugga ner de här äldre träden. Jag älskar såna här riktigt gamla granar. Tycker ni också att ju mer man sover, desto segare blir man? Visst är det så? Otroligt vad det lät som en djungel här. Härligt. Det här är en ödeby. Synd bara att alla spår av den verkar ha försvunnit. Ställe jag kan bada på sen. Där. Först kan jag nog ta en springrunda, tror jag. Jag har inte sprungit på flera dagar nu och det känns som att man blir sjuk i huvudet när man inte springer på ett tag. Wow. Undrar om det går någon båt här. Över dit i sådana fall. Såklart vatten. Såklart väder. Såklart. Så skönt det var att springa. Fattar inte varför man ibland drar sig så länge. Kanske för att vi käkar lite saker som IBS-magen inte riktigt tar hand om på så himla bra sätt. Repen såg ut som att de var gjorda för en femåring typ. Okej, jag försökte följa kusten. Jag hamnade i snö eller mors. Vad ska jag ta? Kanske tar snömorsen. Jag brast just ut i skratt för att jag är så taggad på att köra tågen. Det är en dröm. Ah, det är skithalt här. Halka ner i Storsjön. Undrar om man kan springa över isen. Oops. Oh, vad skönt.
Det var skönt. Så himla nice. Man blev som helt bedövad av kylan i benen alltså. Nu efteråt är det ju superskönt. Jag kunde inte riktigt låta bli att dricka lite för jag var så himla törstig efter springrundan. Så nu har jag väl druckit storsjö och djurspiss eller någonting. Hoppas jag klarar mig. Kanske blir radioaktiv Superman. Man vet aldrig. Storsjö och djurspiss kanske är skitbra för en.